God morgon Sverige, kvart över 9 klockan och det har blivit dags att lämna över till Per Sinding Larsen som sitter med sin gäst. Om jag säger alla som inte dansar är våldtäktsmän, vad säger du? Snabb, snabb, snabb. Maskinen. Tack, varsågoda. Tack så mycket och tack för fin sång. Sköna maj är ju här och jakten på årets musikaliska sommarplåga. Ni vet den som vi sjunger med i på stranden eller med ett sommarnattens leende. Oavsett lite vad vi tycker om den, den har ju börjat. Och en som har skrivit en ny sådan men också gjort flera dansgolvsvältare tidigare, det är Frej Larsson. Han är popstjärna och skivbolagsdirektör från Ronneby. Frej, han är mest känd för sitt medlemskap i festivalfavoritduon Maskinen och gruppen Slagsmålsklubben. Men också som, ja, vad ska vi säga, som poppolitisk aktivist. God morgon Frej Larsson, välkommen hit. God morgon Per. Tack. Ska vi börja lite så här med hitkunskap egentligen. Alla som inte dansar, pengar, segertåget och den vi snart ska höra här. Hur gör man? Vad är receptet för att skriva den där stora hiten för dig? För mig och Herbert som är andra halvan i Maskinen. Just det. Så har det nog varit att man att vi kompletterar varandra typ bra liksom. Att vi har två olika infallsvinklar att se saker ifrån som dels kan göra det vad ska man säga, bomullsmjukt och liksom skalpellvast på samma gång liksom. Så att man kan, ja, men snacka med alla människor från som man vill snacka med. Går det fort eller är det liksom en lång process? Alltså alla de här processerna ser ju väldigt, väldigt olika ut liksom. Men jag kan väl säga att de här låtarna har kommit till under antingen dagstid eller sådär. Vissa låtar marineras i 5 år, men just upp på alla som inte dansar då kanske kom till på en dag. Just det, och upp den senaste av dem alla som jag tror kommer att spelas en del under sommaren från Maskinens helt nya EP Stora fötter, stora skor, va? Den ska vi visa premiären på nu. Alla vill se när du sjunker så lågt. Sjunk tills du slår alla Guinness rekord. Sjunk tills det slut och de bär dig på båt. Jag mådde sjunka i 100 år. För du vet vart jag kan ta dig. Jag kan hjälpa dig på traven. Du kan vila på din hane. För jag kommer kunna ta dig upp. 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 För du vet att vi var satt i denna jorden för att dö. Utsikten är löpande. Du är min bästa vän. Ingen skämt finns, bara 1% i världen som fattar vad våra ögon ser. Vi ska uppåt som en bänk. Ja, den här bussen står faktiskt parkerad här utanför SVT-huset. Den är komplett med en tatueringsstudio och en regnskog. Men om man lyssnar på texten på den här, Frej, ja, må du sjunka i 100 år. Vad är det som du och Herbert Munkhammar, som är den andra delen av Maskinen, vad vill ni berätta med den här sången upp? Allting i hela samhället är baserat på att det går aldrig. Det kommer aldrig att gå. Det du försöker nu, det kommer aldrig någonsin funka. Ge upp, ge upp, ge upp. Och det liksom, jag kommer från ett ställe där den kanske där den sägningen är mer som vardagsmat liksom. Och alla, varenda person som säger det, alltså som kallas hatare på internet eller haters liksom. Det, alltså för varje sån, bara så här, det kommer aldrig att gå. Så bara så här, fan vad roligt det kommer bli när jag bevisar för den som bara, försök inte. Du ska inte försöka lämna Ronneby, du ska när man väl bara så här, hej, kolla här, här sitter jag i den här liksom soffan, 15, det fan det gick. Ja, men jag känner igen det själv som liksom kommer från Skåne. Det var också ett nej, var oftare än ett ja när det gäller liksom hur man skulle bygga på en dröm. Så. Men hur fick du kraften att ändå säga att det här kommer att funka? För den här sången bygger ju både på
på, där finns en hopplöshet men också en hoppfullhet i den. Liksom. Var fick du din energi från liksom, Faye? Mm. Alltså, många som gör konst är rädda för att säga saker som de egentligen är. Jag vet inte, och använder sig kanske av metaforer och sådana grejer. Och det uppfattas som väldigt fint om man hittar en bra metafor för att förklara en problematik på ett annat sätt som den egentligen inte är. Men det härstammar från en tid då en kung kunde komma med sina män och bara hugga ihjäl dig med ett spjut om du sa någonting. Och fan, antingen så är man väl inte rädd för att dö, kanske. Mm. Eller så kommer det inte hem en kung med sina män och sticker ner den om man liksom så här, om man säger det saker som de egentligen är. Vi har ju möjlighet att göra det nu, för det är ju liksom 2015, så man kan ju förklara saker så som de är. Liksom. Du har börjat berätta lite, du gjorde redan tidigare Buffalo Blues, finns det en Maskinen-sång sen tidigare. Du berättade om din uppväxt, jag var 15 men kände mig som 27, sjunger du där och du berättar kanske inte liksom helt, det är inte genomromantiskt när du är i Sveriges trädgård när du liksom växer upp. Nej, alltså Ronneby är Sveriges fattigaste plats. Det är där med högst liksom, ungdomsarbetslöshet i hela Sverige. Liksom. Så skillnaden mellan att växa upp här och att växa upp i Ronneby är liksom lika monumental som kanske i ett annat land, vad vet jag. Och du är lite stolt över, eller liksom ändå småstadskramar på det viset, att det, eller det är som en gamla bondepartiet, decentraliseringspolitik, låt landsbygden leva. Nej, men lite så här att om det är svårast av allt att ta sig därifrån då, alltså rent procentuellt, att det rent procentuellt är svårare för mig att sitta i den här soffan än någon som kanske kommer från Stockholm då, om man ser statistiken. Så är jag ju liksom jävligt stolt över att fan, hallå ja. Och att man sitter här, det är jag jävligt glad över. Och då vill jag ju visa andra som också typ så här lever med liksom jättehög arbetslöshet hela tiden. Att liksom om man vill så det går, det finns en möjlighet liksom att göra det i alla fall. Du är den enda svenska artist jag känner till som har en EPA-traktor inskriven, alltså att du ville ha en EPA-traktor stå inskriven i ditt kontrakt med ett stort multinationellt skivbolag. Vad säger det om dig, Faye Larsson? Att om ingen kan beskriva ett underhållningsvärde för mig, att så här, därför blir ditt liv roligare om du skriver på det, om du bara säger så här, du får 10 miljoner om du skriver på det här pappret. Jag fattar inte vad jag ska, hur mitt liv blir roligare av 10 miljoner. Jag kan inte för allt i världen förstå det. Så jag och Herbert fick liksom sätta oss ner och bara så här, vi måste, alltså vårt liv måste ju bli lite roligare om vi skriver på det. Vi kan liksom, för de där, ja. Så då bara skrev vi in en EPA-traktor och typ så här, en resa till Mallorca. Alltså det var så långt som vår fantasi sträckte sig. Då, men fantasin är ju till för att expanderas liksom på något sätt också. Ja, vi ska titta lite på vad Faye har gjort under de här 8 åren som han har verkat på den svenska musikscenen. Det handlar ju alltså inte bara om musikscenen, Slagsmålsklubben. Det finns fler, finns gruppen 50 Hertz eller Far och Son och alla de här upptågen. Alla som inte dansar är våldtäktsmän. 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 Vad sjukt det är att idag när vi hade en konsert. Vi ska ha en konsert. När vi ska ha en konsert uppe vid bruket ikväll så är Jimmy Åkesson i stan. Hur stor är sannolikheten att han ska komma och försöka yttra sig här? Sist där såg vi en flygande pizzaslice över Sverigedemokraternas partiledare Jimmy Åkesson under ett tal. Och du är inte bara artist, Faye, utan du är också aktivist. Mm. Det här är bara ett av många upptag. Du också, det påstås att du var inblandad i en sorts Jesusaktion under en tv-gudstjänst i Växjö domkyrka i påskas.
Varför nöjer du dig inte bara med att stå på scenen, utan varför ska du ut och agera i samhället på det här viset? Hur konstigt det än låter så känner även jag ansvar. Ansvar över andra som är precis i min situation och typ så här, som faktiskt är den största delen av typ så här, Sverige, som är liksom fattiga kids som inte vill ifrågasätta makten, därför att makten är ju till för.